Life is life. Life is life. Kan vi få en borstam? Nej. I 35k pack så får vi Orellana. En 80 rated spelare i 35k pack, skämtar du med mig? Vi har alltså ett galet team av du gick. Matt Vidi hade varit riktigt nice mitt lag faktiskt. Sen har vi Eriksen för Premier League-laget, men man satsar ju självklart på en Elionussi. Vi har alltså två stycken 50k packs, vilket är galna packs. Vi har megapaket, 35k pack. Sen har vi ett 15k pack och ett 75k pack. Så vi börjar med 75k packet. Vi måste ju få någon walkout av alla de här packen, okej? Okay? Jag har ändå satsat ganska mycket coins i de här SBC:erna som jag fått dem ifrån. Vi får en sällsynt. Vi har en från Kanada och det är Hutchinson. Kolla, jag kan detta. Chatten bestämmer vilken pack substitution ska vi köra. Vi kör nose pack på denna. 3, 2, 1. Boom. Kom igen då. Vi kan få en border down i alla fall. Oh. Ja, den border down. Kom igen då. Nu vill vi ha något riktigt bra här. 15k pack. Vi har en spelare från Argentina, Messi. Nej. Gaetan då. Hey, 83 rated. Vi får en Oriere också. Jag tror han går för en hel del. Men vad har Gaetan då? Detta packet kan vara ganska bra ändå. 3k där. Sen har vi Rabiot också. Men Aurier, vad tror ni han går för? Typ 10k? Ja, typ 10k. Det är riktigt nice. Vi packar Aurier. Ej, ej, ej. Och 3000 coins på det. Då kan vi köpa vår Gabriel Jesus, vilket är galet nice. Vi skickar allt det där till klubben. Vi har så två stycken 50k packs och ett 35k pack. Ska vi börja med 50k pack här nu så kör vi mitten, vänster, höger. Detta kommer bli creepy sen i videon. Bara hej. Hello, it's me. Okej, vi öppnar packet. Jag ser ingenting. Vi kör alltså Dalen Pack. Det betyder att vi kommer scrolla hela vägen bort till höger. Och detta är ett 50k pack, kom ihåg det. Vilket betyder att vi måste få en border down, eller hur? Vi har alltså en spelare som vi inte kommer se här nu, vad jag vet. Okej, är ni med här nu då? Är ni med här nu? Vi har alltså Hernandez först. Ja, Turan som är näst bästa spelare. Det är faktiskt en bra spelare. Vi har även en högerback från Chelsea. Kan gå för någonting kanske. Kom igen nu, en bra spelare. Han är över 82. Det är över 82. Det kan vara bra spelare faktiskt. Kan få en walkout. Det hade varit galet. Kom igen då. 3, 2, 1. Ah! Oh! Va? Vi packar Mertens. Är inte det där walkout? Ey, vi missar walkouten. Hur mycket går han för 280 max? Va? Ey! Bästa, va? Går han här för 150k? Du skämtar med mig, du skämtar med mig. Va? Nej. Va? Nej. Nej, det hände inte detta. I ett 50k pack. Äntligen har vi lite packlack. Oh my flipping god. Woo! Jag har inte sett någon billigare än 150 by now. 149. Oh my god. Vi har alltså Dalen i chatten. Vi kör Dalen pack. Det måste ju vara det som gör det. Hallå. Tack så galet mycket för den Dalen. Can I get a my for oh my god spam in the chat boys. Vi första walkout FIFA 17 tänkte jag säga. FIFA 18. Okej, vi har två packs kvar nu. Okej, nu har vi megapaket. Sen har vi ännu ett 50k pack. Vad ska vi köra för megapaket här nu? Eller vad ska vi göra på megapaketet? Här har vi det. Vi har Mifeblood-paket på 35k paket. The Mifeblood Crown is here. Och vi öppnar om 3, 2, 1. Nu. Kom igen då, 35k paket. Kan vi få någonting nice? Ge mig border down igen. Nej. 35k pack, sen var ju inget att hänga i julgranen alltså. Vi får en CM från Portugal. I namn Moutinho. I Ligon. Det är inte mycket, typ 3k max. Vi har även Dos Santos, mycket pace. Det är nice med så här massa kontrakt och sånt. Men jag hade hoppats på någon... Åh! Vänta, va? Om vi packar det här stället så är det klart att vi ska börja använda det. Eller vad säger ni? Vi har ju det här. Det är ju riktigt nice, jag sitter i detta. Och sen har vi även det på spelarna. Vi har alltså ännu ett 50k pack. Förra gick galet på, 150 000 coins profit på det. Vi kör ännu ett Dalen pack, okej? Okay? Vi förstår upp facecamen precis som vi gjorde nyss. 3, 2, 1. Boom. Kom igen då. Kom igen då. Det är ändå 50k pack detta. Det borde vara någonting bra. Så kollar vi längst bak till höger. Vi har Felipe Anderson. Vi har sån 83 rated Hövedes som näst bästa tror jag det var. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jajamän. Får du något bra nu så är det sinnet. Vi har så över 83. Det kan vara bra. Det borde vara bra. Åh, oh, vi har även King här bra.
3, 2, 1. Inform! Va? Han är säkert skit, men alltså statsen är ganska bra ändå, om jag ska vara helt ärlig. 84 pace, 82 shooting, 85 dribbling. Han säljer antagligen för discard. Men vi packar han flipping inform. Hej! Alltså det här är ju ganska lyckat måste jag säga. Höver det som jag sa, han går för typ 2k, han borde gå för mer dock. Höver Evra. Alltså man kan inte klaga på det, vi får en inform, okej? Okay? Ja men helt okej ändå, alltså vi får en inform och vi får Mattens. Mattens gör ju liksom allt. Lyckad pack opening säger jag alla dagar i veckan. Om ni vill se min förra pack opening kan ni trycka där. Om ni inte redan har sett min förra video kan ni trycka där. Och sen kan ni ju prenumerera här. Ha det bäst, vi ses nästa gång. My face life, ey.